Nanna De Vilde heter jag. Jag bor i Stockholm, är från Västmanland. Jag jobbar ganska mycket med vad man kanske förknippar med kvinnlig identitet. Lite med maktpositioner, med kroppen. Men då tänker jag på kroppen mer som yta, inuti. Och det är kanske det som syns i de här verken också. Att det finns en, liksom, den här porslinets kalla, hårda yta. Men också det här gipset som är liksom skört och nästan som att man har någonting som är brutet. Jag tänker på akvarellfärgen. Jag associerar också till måleriet. Inte bara akvarellfärg, men färgen är ju viktig. Det här rinnande, det går in i varandra. Det är också kroppsligt. Men också att jag blandar med collagen från modetidningar och så. Blanka ytor mot det här mera köttiga. Då som jag kallar den här installationen är ju Pink Venus. Så det kommer från snäckor som jag har hittat och så. De här collagen, det är en lång serie egentligen som utgår från de här snäckorna. Och jag gjorde tidigare objekt där man kunde liksom, det var som hände som stod och man kunde kika in i de här snäckorna. Och de heter viska, kika, ropa. Och det är ju inte det vi ser här. Men det kommer ur det. Det brukar liksom, det ena föds ur det andra. Då tänker jag också på den där känslan av när man var liten. Som att man lyssnade i en snäcka och kunde kanske få liksom möjlighet att ta del av någonting som är så här större. Någon annan slags kunskap om man säger. Något hemligt.